Fredrik Torstenbø, det går bättre och bättre för dig på vänsterbacken tycker jag. Ja, det är klart det blir bättre efter man har tagit en träningsvecka och två tillsammans med de som man spelar med. Innan första matchen så var det väl knappt en dag träning. Så nu tycker jag att det har gått mycket bättre. Mm. Absolut. Vi vinner med 3-1 mot Djurgården. Det känns som att vi har ganska bra kontroll redan från början. Ja, jag håller med. De får ju 1-1 och sen tar de kanske matchen lite 10 minuter kvart och sen tycker jag att vi har bra koll på dem. De slår ju bara långa bollar. Lite för mycket. Så det är ju lite tråkigt att spela mot, men vi har bra mittbackar i Zäta och Rickard, så vi löste det bra idag. Ja, det var ju ganska väntat det sättet de spelar på, eller hur? Ja, absolut. Det visste vi. Och vi var väl beredda på det. När vi gör tvåan precis innan paus där, vad pratar ni om sen i omklädningsrummet där? Det är väl det att vi ska behålla kylan, fortsätta spela våran spel och inte gå med på doms spel. Och så, ja, det är så viktigt att få det målet, det ger mycket energi och självförtroende när vi går in till paus. Din position här som back, skulle du vilja, jag menar din inläggsfot är ju jäkla skön, skulle du vilja komma med ännu mer upp i anfallen eller? Ja, absolut. Men jag har inte så bra koll bakom mig. Då tittar jag lite för mycket offensivt. Så jag försöker kanske vara lite mer safe. Eftersom jag inte är någon speciellt utpräglad bra defensivt. Men jag tycker att jag har gått ut så här bra. 3-1 igen mot Djurgården. Ja, vi är nöjda. Vi visar igen att vi är bäst i stan.